Hej och välkomna till KKG. Jag står här med A-lagets fystränare Miro Salar. Miro, sommaren snart slut. Hur har sommaruppladdningen gått för grabbarna? Ja, det har gått... jag brukar inte svära, men nu måste jag nästan göra det. In i helvetes bra måste jag säga. Otroligt imponerade killarna. Vi har kört kanontufft första 10 veckorna. Sen har de haft semester. Och sen har vi testat av dem och nu är vi inne på andra veckan och så nästa vecka så blir det då kombination av både is och fys. Eller fys och is, det har vi alltid den kombinationen på vintern, men nu äntligen ska de in och visa vad de kan på rören också. Du sa tidigare att vi kanske inte har haft något bättre tränat lag än det vi har i år. Hur kommer det sig? Hur kan du berätta lite om ditt upplägg och hur du jobbar med grabbarna? Jag tycker att det är helt outstanding det här laget. Vi kommer vara otroligt skridskostarka, vi kommer orka och sen framförallt så har vi väldigt snabba spelare. Och vi har spetsat den träningen ännu mer då, inriktat ännu mer på snabbhet utan att tappa då uthållighetsbiten. Så det är väl det som är själva grejen. Vi har kört lite annorlunda hoppstyrka som jag tycker mig se resultat av. I alla fall testerna visar då att de har utvecklat de bitarna så att... otroligt nöjd, men det är en sak att lägga upp träningen, det är ju en helt annan grej att få den genomförd och på det sättet som killarna har gjort det så är det ju beundransvärt. Otroligt är det, jag är djupt imponerad av dem. Finns det några speciella fysiska under vi har i truppen eller någon som har gått fram lite extra från förra året eller hur? Ja, alltså vi hade ju en del nya spelare förra säsongen och det är klart att de har ju den säsongen bakom sig plus nu hela den här sommaren och det tycker jag liksom att de har tagit stora kliv. Jag tänker på Pudas och Kruseman. Ja, jag kan räkna upp rätt många av de här spelarna då som har gjort väldigt stora framsteg den här sommaren. Men sen är jag lika imponerad av att våra gamla trotjänare som Emil Larsson och Söder och gamle Jimmy då, han är ju inte så gammal, men att han fortfarande utvecklas fysiskt trots att han har opererat axeln och sådär. Ja, det är grymt bra. Och så måste jag säga då, de nya killarna som jag fått in då, som jag inte har haft hela sommaren med Tom Linder i spetsen och Lee Hagen, de ser man ju. Det finns ju en anledning till att de har varit duktiga hockeyspelare innan de kom hit och de har bra fys. Så att jag känner väl att det som är styrkan i vårt lag är egentligen att vi inte har någon som liksom faller ut på något sätt. Och förra säsongen var det många nya spelare, i år så har du fått behålla lite fler, men trots allt inte fullt lag. Hur går det att jobba på något sätt med dem som inte är här? Nej, det gör det inte. I bästa fall skulle man kunna ha en kommunikation och skicka över träningsprogram, men så funkar det inte. Man kan inte dela ut träningsprogram hur som helst, utan det handlar ju om hur man utför träningen sen i slutändan. Det får ju bli då nu när man träffar dem så får man se till att försöka ha samtal med dem och se vad är det för bitar de är bra på, vad skulle de kunna utveckla under tiden. Nej, det är klart att önskemålet hade varit, och det tror jag allas dröm är, oavsett om det är elitserie eller var någonstans det är, så skulle man vilja ha samlad fullt lag hela sommaren. Det är ju klart att det är stora fördelar med det. Du, en av de stora nyheterna som Karlskrona Hockeyklubb kommer att presentera i höst är friskvård. Klubben tänker sälja friskvård med dig i spetsen. Kan du berätta lite om tankarna där? Ja, men tankarna är precis det du säger, att vi ska försöka hjälpa till då och använda oss av det konceptet, alltså idrottens koncept, att även träna och applicera det på motionärer eller de som vill börja träna då, så att man får någon effekt av grejerna, och det bygger då på att man testar av och kontrollerar. Många går ju och tränar regelbundet och sådär, men de tycker kanske inte att det händer så mycket, men det hade jag tänkt att vi skulle ändra på då, så att varför inte ha Sveriges bästa tränare fans? Låter bra. Jag tror att det kommer ut mer information om friskvården på hemsidan så småningom. Och vi får förhoppningsvis också återkomma till dig, Miro, och prata mer om träning. Och hur vi övriga fans ska kunna undvika vassen nästa år, 2015. Tack så mycket, Miro. Ja, tack så mycket själv.